Men tog han inte pengar med, men de är för kåta på media och pengar. Liksom. Jo, men det går igen i allting. Ja. Men hörru grabbar, nu måste vi höra. Vad är det som har sagts här idag? Det som är sagt är att STCT och STCC som de säger i Danmark och DTC ska gifta sig så småningom. Och så, ja, de ska, vilket år som helst. Ja, de lägger sig i sängen i nästa år och räknar med ett fullbordat äktenskap till 2011. 2011? Ja, så får de barn 2012 och, då ska, och de heter Finland och Norge, hoppas de. Då ska de vara med. Man ska köra, va? Samma. Som varför frågar du mig? Det är, jag sa B4. Jag köpte in Karlsson på taket. Nu står det still här. Nej. Vad sa frun när du tog den här för henne? Vad sa? Hon sa inte mycket. Hon märkte inget. Hon sa... Det Erik! Det här var faktiskt Torkel Tyring som var först med upptäckare där. Har du att din fru satt på mikrofonen? Ja, exakt. Nej, nu får ni inte hålla på och snacka. Nu är det seriöst här. Seriös television. Marcus, vad har du för planer nu då? Vad jag har för planer? Ja, jag och Janne, vi ska gå och... Vad skulle vi göra, sa vi? Ligga. Ja, vi ska ligga. Jag tycker nu börjar det bli oseriöst allt. Det är det. Jag hoppas du inte har tryck på säsongen själv då, med allt filmande? Ja, vi har ju fått några minuters material där. Så att, jo, men absolut. Jag är nöjd. Och det här med Viasat då, hur mycket har det påverkat tittarna? Väldigt mycket tror jag. Viasat når ju rakt in i liksom målgruppen istället för att få så att säga, vad ska man säga, de som slötittar och inte är så intresserade, så når man ju verkligen de som är intresserade. Har någon koll på hur många det är som har följt? Man har koll på det, jag har faktiskt inte koll på det. Nej, och dessutom så är det, jag tror Mikael Sandberg på STCC är den som ska svara på den frågan. Ja. En snabb sammanfattning här om årets säsong. Årets säsong. I väntan på Godot. Det låter ju bra. Nej, jag skojar bara. Nej, årets säsong har varit spännande, men det är klart att när vi sitter här idag och pratar skandinaviskt mästerskap så känns det som att man har släppt fjolåret eller den här säsongen och koncentrerat sig på 2010. Och 2010 då? Vad förväntar du av 2010? Fantastiskt bra racing. De här fyra helgerna vi kör tillsammans med DTC får vi kanske 14-16 högpresterande bilar och förare som ska slåss om mästerskapet i Skandinaviska cupen. Det blir fantastiskt. Det är en luffare som vinglar förbi här som vi har bjudit på mackan. De såg så eländiga ut liksom. Hur går det att sälja Situation Stockholm egentligen? Ja, det går bra. Framförallt är det väldigt bra skribenter. Det är det. Och då, vad jag förstår så tjänar man rätt bra på att stå i någon tunnelbana när igång eller någonting. Man tjänar ju mer än vad man... Det räcker till paket cigaretter i alla fall. Det gör det. Ja. Och hur ser ditt levnadsöde ut sen sist då liksom? Det här hade jag inte trott liksom, att vi skulle se dig och jobba med en sån här fin tidning och stå åt gator. Var det inte lite tryggare och varmare på Expressen? Nej, det var lite blåsigt där också. Så att... Ungefär samma situation. Det var Situation Stockholm även där alltså? Ja.